Välkomna till min filosofiska salong. Idag har jag bjudit in, vad ska jag säga, en riktig filosof, får jag kalla dig för, Torbjörn Tännsjö. För du har nämligen, du är filosof till yrket. Ja. Och Katarina Gospic, hjärnforskare på riktigt också. Ja. Ja. Och det är ju lite spännande med filosofi, Torbjörn, du som jobbar med det. Det kan väl alla hålla på med egentligen? Ja, ämnet är något sånt att avståndet från, som man säger, från forskningsfronten till det vardagliga samtalet är ganska kort i en mening. Men vi kan formulera våra frågeställningar så människor begriper dem. Kanske inte alltid att vi lyckas förklara hur vi besvarar frågorna så alla förstår. Men det är nog grundläggande enkelt i många av våra problem vi diskuterar. Det är lite det tanken med det här, att ni där hemma ska kunna känna er bekväma med att fortsätta den här diskussionen. Istället för att fråga folk jobbar med, så där kan man prata filosofi i helgen. Jag tänkte börja med det som har varit vårt tema. Vi har nämligen pratat om utan våra sinnen, det är titeln på temat. Och då har vi tagit personer som faktiskt saknar ett eller två sinnen. Och vad det ställer till med, det är sånt man inte tänker på. Som normal person tror jag att man har alla sinnen. Men det här sjätte sinnet då, finns det? Vad är det och i så fall, och finns det uttaget? Vem vill börja? Det är inte så självklart hur man ska räkna sinnen på det sättet kanske, men om man räknar då hörsel, syn, känsel, smak, lukt. Ja, men sen använder vi det här uttrycket om andra företeelser också. Vi kan se att ett visst resonemang är riktigt eller oriktigt och så. Så att, på ett sätt är kanske gränserna mindre skarpa än vad man kan tro mellan... Alltså i filosofin finns en lång tradition av en sorts motsatspar mellan förnuft och sinneserfarenhet. Att vi får kunskap antingen genom våra sinnen eller genom vårt förstånd och vårt förnuft. Men till sist blir det svårt att hålla de där sakerna isär, tror jag, riktigt. Så att i en mening så finns det mycket att problematisera kring vad det innebär att använda sina sinnen. Vad skulle du säga att det handlar om, det sjätte sinnet i så fall? Ja, men det är en annan sak. Och då tror jag, då har mina kollegor ofta varit agnostiska och öppna för den där möjligheten att det ska finnas sådana extra sensorisk perception och så att man ska kunna uppfatta tankar på distans utan förmedling av sina vanliga sinnen och så. Men... Alltså många filosofer har gärna deltagit i sådana experiment och så. Men mitt intryck, men där är ju Katarina experten väl, är att det där spåret är lite kört i botten. Alltså man har inte lyckats belägga den sortens fenomen helt enkelt. Så. Nej, alltså jag skulle säga att det kanske man fortfarande utforskar det, men att det också är ett ganska stigmatiserat område. För att det är lätt att det liksom blir humbug eller att det inte är riktig forskning för att det är så svårt att ta på. Samtidigt så... Det finns faktiskt, för väldigt länge sedan nu, för några decennier sedan, men så fanns det studier som faktiskt publicerades i Science, som är den finaste tidningen, kring hur tvillingar kunde känna av varandra och sådär. Så att den typen av studier har ändå liksom gjorts och de har publicerats i fina tidskrifter, men sen så har det här andra kulturella kommit på, vilket jag tror också gör det svårt att studera, för att man vill ju inte vara oseriös som forskare, men jag måste ju själv säga att jag är väldigt nyfiken på de här frågorna, så att jag känner inte att det är kört i botten, utan jag snarare väntar på kanske nya tekniker och liksom hur vi kan mäta nya saker. Och kollar man inom fysiken till exempel, så är det ändå vedertaget med vissa experiment att man kan påverka resultatet, och det har man framförallt sett i ljusexperiment när man skjuter ljusstrålar, att om man observerar det här eller inte så kan man få helt olika mönster. Och då har man ändå dragit en slutsats att vi genom observation kan påverka ett resultat. Så att på så sätt så tycker jag att vi håller dörren öppna. Jag tänker på det, man talar ju väldigt ofta om ett sjätte sinne. Det är någonting som människor verkar haft behov av i långa tider. Intuition, tänker jag, ändå är någonting som också är svårt att ta på, som är någon slags samlad kunskap av alla våra sinnen, där man egentligen aldrig kan förklara vad är intuition egentligen. Men man vet precis hur det känns. Mm. Ja. Och det var det jag var lite inne på, att det kanske inte är så lätt att göra en skarp gräns mellan tänkande och förnuft å ena sidan och det som kommer via våra sinnen till oss. Mm. Om du ser intuitivt till exempel ser att ett visst resonemang är korrekt, så kan man fråga sig, vad är det där? Alltså, använder man ofta den där bilden om att man ser det, eller hur? Det, normalt ser man väl med ögonen, men här är det inte någonting man ser med ögonen. Utan, i så fall erfar man det med förståndet på något vis.
Och jag är moralfilosof, jag är också intresserad av den moraliska verkligheten. Och där finns ju också traditioner av till och med att man pratar om att man har en sorts moraliskt sinne, alltså man har en sorts sinne för rätt och fel. En moralkompass. Liksom. En moralkompass kan du säga. Och ofta är det, eller i en tradition är det någonting man tänker att det är en känsloliv på något vis som kopplar till den moraliska verkligheten. Så en person som inte har några inre känsloliv kan inte göra moraliska åtskillnader, men den som har det kan på något vis vara känslig för en verklighet. Och det är ju inte perception, det är inte i den här traditionella bemärkelsen, kanske, jag vet inte. Ja. Intuition, hur skulle du liksom lägga in det, ja, i det här? Intuitionen tänker jag är lite mer teoretisk och mindre liksom sinneslik, men lika fullt någonting som vi är beroende av. Alltså, vi kan inte bara lita till våra sinnen när vi ska ha kunskap om världen. Vi måste också förlita oss på vårt förstånd, vår intuition, att vi kan se, och när det gäller moral och när det gäller logik och när det gäller matematik och så tror jag att intuitionen är helt enkelt källan till vår kunskap i huvudsak. Mm. Och inte kanske våra sinnen då egentligen, men vi beskriver ofta ändå i analogi med sinneserfarenhet att vi som sagt ser att det här sättet att bete sig är moraliskt oacceptabelt. Mm. Jag tänker på intuition. Hur skulle du som naturvetare... Ja, men precis. Jag brukar sammanfatta det här genom 3M, som jag brukar kalla för mage, minne och mål. Och om man kollar på vad det är som ger oss den här känslan, för att jag håller helt med dig, det handlar om känslor, så är det så att i kroppen så har vi ju massa information som på något sätt talar om för hjärnan i vilket läge vi befinner oss i. Så att magen då, om vi börjar med det första ämnet, det talar ju om så här, är vi avslappnade eller knyter det sig eller är det fjärilar i magen eller liksom, vad är status? Och sen så får vi också information från andra organ som hjärtat, hur snabbt slår det, från lungorna, hur snabbt andas vi och så vidare. Och den här informationen åker upp i hjärnan. Och så läggs den ihop med minnet, det vill säga när jag kände så här i magen och jag andades så här snabbt och hjärtat slog liksom jättesnabbt, vad var det jag upplevde då? Och så försöker vi gräva fram ett sånt minne. Och sen så försöker vi också lägga ihop det här med målet som sitter i frontalloben, hjärnans smartaste del. Och så ställer vi oss frågan, så här, men vad vill jag? Liksom, vad är mitt mål nu med mitt beteende? Och lägger man ihop alla de här sakerna så får man en känsla för någonting. Och när man gör studier, när man ber människor gissa olika saker och så ber man dem använda intuitionen, så ser man faktiskt att människor gissar liksom mer rätt när man får gå på den här magkänslan jämfört då med slumpen som skulle säga att det är 50-50. Så att känslorna hjälper oss i vårt hur ska man säga, beslutsfattande också i vägledningen kring vad vi ska göra. Jag tänker filosofiskt, moral, du är en moralfilosof eller var det så? Är det en sammanlagd kunskap? För intuition är för mig väldigt mycket som är förenat, precis som du säger. Men moral är ju också det. En del har ju bättre moralkompass än andra. Alltså, det är en sak, hur duktiga vi är på att i vardagen handla och se liksom vad som är riktigt och oriktigt handlande. Och så. Det är väl någon sorts moralisk kompass man då talar om. Men man kan också se moralen som ett system av föreställning om vad som är rätt och fel och vad som gör handlingar riktiga och oriktiga. Och då kan man ju undra, hur kan vi ansa kunskap om någonting sånt? Hur kan vi förbättra våra moraliska insikter på något vis? Och då skulle jag, alltså det här är ju kontroversiellt, vi är oense om nästan allting, vi filosofer, men min syn på det här är att vi ytterst baserar oss på en sorts intuitivt omdöme om handlingar, om de är riktiga eller oriktiga. Mm. Och det är ett påstående, det där är riktigt, som jag inte har slutit mig till, inte resonerat mig fram till, utan lite med din magkänsla, just någonting det, som jag omedelbart liksom kommer fram till, det här är fel. Men sen får vi lov att vara kritisk också mot våra omedelbara reaktioner på det sättet. Vi måste på något vis kritiskt granska dem, men när vi har gjort det så kan vi kanske lite systematisera dem och komma lite framåt i vår moraliska förstånd. Innan vi ska borra djupare i vad moral egentligen är, så tänker jag också, när jag intervjuar människor så kan jag uppleva själv hos mig själv att jag intuitivt förstår att det finns en gräns som man inte går över för att utsätta den här personen för någonting som är respektlöst. Och det där har jag ofta funderat över, hur den där gränsen har uppkommit. För det är ingenting vi har pratat om. Mm. Det är kanske inte så att jag ens ser det. Det finns bara en väldigt stark känsla som jag själv skulle säga är intuition. Mm. Ett sjätte sinne vet jag inte om man kan säga, men... Mm.
Och det har du ju någonstans byggt upp också. För att jag antar att när du började intervjua människor så kanske du inte kände det här lika starkt. Utan då fanns det fortfarande den här osäkerheten. Men nu när du har din rutin och all din erfarenhet så blir det också väldigt lätt att liksom börja rota lite från minnet. Så här, och bara, just det, ja, men den här känslan har jag känt tidigare. Och då var det det här sammanhanget. Och så... Att man lägger ihop en kunskap som man arbetar med omedvetet. Precis. Och motsatsen till intuitioner skulle jag säga det är om du måste resonera dig fram till att det har gått illa på något vis. Ansiktet börjar skrynklas till hos intervjuobjektet och så vidare. Och så tänker jag, men varför gör det? Så resonerar du fram till att det är. Men du behöver ju normalt inte göra det. Därför att du har den där omedelbara tillgången till att förstå. Alltså moral, matematik, logik. Ja. Även konventioner tror jag på det sättet. Det här är kanske inte så djupa moraliska problem om du ska ställa frågan eller inte. Det är kanske mer en fråga om konvenans. Alltså är det, går jag över en anständighetsgräns om jag ställer den frågan? Blir mina tittare besvärade och så? Och det, alltså den typen av bedömning kan du också göra, tror jag. Och allt det här går ju blixtsnabbt. Det går blixtsnabbt och det är det som är utmärkande för intuitionen. Att du inte behöver resonera dig fram till en slutsats. Men om till exempel det vi pratar om, det här sjätte sinne. Är det kulturellt om man tänker i vissa kulturer så verkar man väldigt mycket tala om just det här. Som inte går att ta på, som inte är sådär naturvetenskapligt bevisat eller intellektuellt. Precis. Alltså jag skulle säga att om man tittar på känslor så säger man ju att vi kommer med ett antal grundkänslor. Och de hittar du oavsett var i världen du befinner dig. Så att, hur ska man säga, alla kan känna glädje, de kan vara ledsna, de kan bli förvånade och så vidare och arga. Så att vissa känslor delar vi. Och det som är intressant när man tittar på känsloreaktioner i olika kulturer det är att om man kikar in i hjärnan precis när någonting händer, att jag kanske säger något otrevligt till dig eller så, då ser man så här, då liksom lyser hela känslosystemet upp. Men sen beroende på kultur så kanske det i en kultur är helt accepterat att du får visa de här känslorna och då kommer du visa det. Medan i en annan kultur så ska man inte visa sina känslor utan då lägger man locket på istället för att dämpa de här känslorna. Och det är det som är så kul när vi kan kika in i folks hjärnor. För att då ser man som sagt hur det lyser upp som ett fyrverkeri. Oavsett var man kommer ifrån. Och sen beroende på kultur så styr man sig själv. Och det här kan också gå väldigt snabbt. Inom liksom en sekund så har man lagt locket på. Och så verkar det som att någon är helt oberörd. Liksom, medan den andra har blivit jättearg. Sen styrs vi väl av olika typer av moraliska överväganden eller konventioner eller vad vi kallar det. Och ibland blir det kollisioner på det sättet. Att vi har det vi brukar kalla hedersmoral till exempel, som ju bygger på idéer om skam och att man är kränkt och man måste upprätta sin heder. Man kanske måste hämnas på den som har utmanat sin heder för att bevara sin heder. Eller man måste sjunka genom jorden, man ska dö för man har misslyckats i det där projektet. Men medan... Och med en annan typ av moral bygger mer på att man handlar rätt eller orätt. Man ådrar sig skuld snarare än en skam. Och skuld kan du bara ådra dig genom att du hade haft ett bättre alternativ. Men skam kan du ådra dig bara genom att du inte lyckades försvara dig mot en våldtäktsman eller så. Så att vi har i vår kultur idag, både våra egna historiska rötter men sånt som också kommer in med invandring och så får vi en ny typ av konfrontationer eller de kommer tillbaka en typ av konfrontationer mellan olika normsystem på det viset. Vi ska fördjupa oss ännu mer i vad moral är och hur den uppstår egentligen, moral. För ett rätt och fel kan ju vara olika för olika människor och kulturer. Ja, jag kan också berätta att det här är en podd för er som vill lyssna på det här och tidigare. Jag sitter med Torbjörn Tännsjö, filosof, moralfilosof om man ska lägga till det. Katarina Gospic, hjärnforskare. Och vi pratar just om moral. Hur uppstår en moral? Har alla en grundläggande gemensam känsla för vad som är rätt och fel? Ska du börja, Torbjörn? Alltså jag protesterar mot det där uttrycket att moralen uppstår. Jag tänker mig att moralen finns så att säga oberoende av oss, ungefär som matematiken eller logiken. Så att det gäller i så fall att upptäcka vad som gäller, vad som är rätt eller orätt. Det där är ju förstås kontroversiellt, men kanske ungefär hälften av mina kollegor, 50-50% av mina kollegor skulle instämma i den bilden av vad moral är för någonting. Men andra skulle säga att jag fattar inte heller. Hur har den uppkommit då, undrar jag. Nej, men då uppstår inte den frågan. Jag menar, hur uppkom matematiken? Den det finns ju tidlöst om du så vill. Så är naturens språk. 2 + 2 = 4. Och
i samma mening tänker jag mig att de moraliska sanningarna finns där. Och är det rätt och fel då? Rätt och fel. Det är de viktiga frågorna. Vad som är rätt att göra, vad som är orätt att göra och varför. Och då tänker jag mig återigen, då är vi tillbaka till den här intuitionen vi har pratat om. Jag tror att det är den som på något vis kan vägleda oss när vi ska söka efter rätt och fel handlande. Men vi kan inte bara lita på våra intuitiva reaktioner på det sättet. Och det är där Katarina bland kommer in i bilden då. Vi måste också ställa oss frågan, varför reagerar jag på det här sättet som jag nu gör? Och kan du kasta ljus över det med hjälp av din brain scanning och så så är jag beredd att använda den för att ibland underkänna vissa mina intuitioner. De är inte tillförlitliga om du kan visa att de ser ut. För ni har börjat närma, de här två disciplinerna har ju närmat sig varandra. Det var ju vattentäta skott förut. Ja. Men det är inte så länge. Nej, alltså om man tittar ungefär sedan 2000-talet så fick vi den här metoden som kallas för fMRI. Att den blev väldigt så här, kommersiell och väldigt tillgänglig. Tidigare fanns den bara på något universitet. Så där. Och vad betyder det? Alltså, det betyder att vi helt enkelt kan scanna människors hjärnor och med hjälp av blodflöde försöka lista ut vilka delar av hjärnan är som mest aktiva i olika situationer och sen då försöka dra slutsatser från det här. Så att om man kollar på moral till exempel så finns det ett ganska klassiskt experiment där man säger att det är en tågvagn som kommer i full fart och den åker längs ett spår där det står fem människor. Så att om man inte gör något så kommer de här fem människorna att dö. Men sen så råkar precis du stå vid en spak som gör att du kan växla om det här tåget. Och då kommer det att ta ett spår där bara en människa står. Och om man då ställer den här frågan, skulle du växla om eller inte? Det vill säga, skulle du rädda de här fem människorna för att en person skulle dö eller skulle du bara låta det ha sin gång? Då är det ganska många som säger så här att nej, men jag skulle växla om, liksom dra i den här spaken och så räddar jag fem och så får en dö då för de här fem. Sen finns det ett liknande exempel, men då har man bytt ut den här spaken mot att man står på en bro och behöver putta en person ner för bron som då kommer landa på det här spåret och på så sätt hindra att det här tåget dödar de här fem människorna. Så då har man mer aktivt liksom puttat någon som behöver dö för att rädda de här fem. Och i en sån situation så ser man att väldigt många säger så här, nej, men jag skulle aldrig putta någon. För att då har du helt plötsligt flyttat dig väldigt nära situationen. Och kikar man in vad som händer i hjärnan då så aktiveras alla våra känslosystem. Och så blir det så här, nej, men det här känns för jobbigt. Medan i situationer där vår handling är lite liksom längre bort situationen, då kan vi mer använda logiken som du pratade om. Och då blir det lite mer kallt. Kastade Katarina ljus över det här. Ja, visst. Det är precis sånt här som jag har jobbat mycket med och tagit in den typen av information. Sen är en fråga vad man ska göra med den. Och då är frågan vilket handlande är det riktiga här. Är det att lägga om växeln och döda en för att rädda fem? Säger vi det så vill vi väl gärna också tycka att då borde vi också knuffa den stora mannen ner på spåret så han stoppar tåget. För vad är egentligen skillnaden? Finns någon moraliskt relevant skillnad? Fem eller en? Det är den grundläggande frågan i så fall. Det är ett sätt att se på det. Men man kan också se att det är en viktig skillnad mellan att göra något eller inte göra något, att förhålla sig passiv. Så att den typen av problem tycker jag att man bör fundera noga över när man vill försöka förbättra sin moraliska insikt. Mm. Men då måste man få hjälp av dig för att förstå också varför man reagerar som man gör. Och ibland kan man säga, ja men då vill jag bortförklara min känslomässiga reaktion där. Därför att den bygger bara på att det är fysiskt påtagligt och svårt att döda. Men det blir lätt att döda liksom genom att kasta en bomb eller någonting. Jag tänker på det som vi läser om och hör om i förorterna nu, där man skjuter de man faktiskt känner till döds för oerhört små incidenter. Det är ju något som, det känns ju som att det är, om du talar om en grundläggande moral vad som är rätt och fel, så borde väl det vara att man inte ska döda egentligen. Ja, jag tycker ju att man handlar fel i de fallen, men jag kan också förstå det system av föreställningar som gör det på något vis rationellt att göra som de gör. Man måste också försöka förstå sånt som man tycker först och är avskyvärt. Och det här är en form av hedersmoral kan man säga. Varför ska man förstå det? Vad är viktigt? Jag tror att om man förstår att det sättet att bete sig har varit rationellt i vissa situationer. Du läser Iliaden, Odysseen till exempel. Precis samma
hedersföreställningar och samma beteenden. Och då tycker du det är spännande och litterärt intressant och så vidare. Och du kan också kanske förstå att det här var ett sätt att handskas med konflikter som var det bästa man hade att tillgå i den situationen. Mm. Och då, så ska vi se, tror jag, på hedersvåldet i förorterna. När samhället försvinner, när polisen drar sig undan, då kommer de här gamla, traditionella sätten att lösa konflikter att gå i dagen. Mm. Om vi inte förstår att det finns en inneboende förnuft i att bete sig på det sättet, då kommer vi inte kunna nå de människorna med att förändra deras beteende heller. Mm. Så att, alltså vi måste våga relativisera, skulle jag uttrycka det som. Vi måste våga relativisera hedersvåldet. Vi måste våga sätta det i en situation så vi förstår det. Mm. Först därefter kan vi ta itu med det. Den debatten saknas ju till viss del. Väldigt mycket saknas den debatten. För det är ett sånt tabu. Man vill inte förstå, för då låter det som att man försvarar. Mm. Men sen så tänker jag också där, när du sa så här att moralen bara finns, så kan man ju också tänka att om moralen bara finns, så finns det ju som sagt två alternativ, att döda och att inte döda. Och de här alternativen finns ju bara. Och jag tror att också när vi diskuterar så här, så lägger man ju ofta en värdering i det, så här att det är antingen det ena eller det andra som är rätt. Det är väldigt svart eller vitt. Men om saker bara finns, så kanske det också betyder att vi behöver inte välja att det ska vara det ena eller det andra som är rätt, utan att det är väldigt situationsberoende. Och någonstans är det också där biologin kommer in. För att jag tänker så här, att när vi var grottmänniskor, och så kanske du ville sno min köttbit, då kanske det var fördelaktigt för mig att slå ihjäl dig, för att då fick jag ha det här bytet för mig själv, och så skulle det öka sannolikheten för min överlevnad. Men sen när det kanske blev bättre tillgång på mat, då kanske det var jättebra att du och jag fortsatte vara vänner, för att då kanske vi kunde följa två byten istället för ett byte. Mm. Och då, om det uppstod en konflikt, då kanske det helt plötsligt var rätt att låta dig leva, så att vi skulle kunna samarbeta. Så att jag tänker också på det här med moral, att det behöver ju inte vara statiskt. Ja, men i den meningen är det naturligtvis väldigt föränderligt vilka beteenden som är moraliskt försvarliga. Och så. Mm. Alltså, det kanske det är situationen där det bästa sättet är att leva enligt hedersmoralens kodex. Men har vi lyckats ta oss in i ett rättssamhälle, så är det plötsligt väldigt primitivt och felaktigt att göra på det där sättet. Och då är det beteendena, som du säger, som är korrekta eller inkorrekta moraliskt. De varierar naturligtvis beroende på vilken situation vi lever i. Ja. Men vad säger ni om det här experimentet som är så kontroversiellt där i San Francisco, där man delade upp en grupp elever skulle utsättas för elchocker och de andra skulle utföra det. Och ju mer ström man skruvar på, de tvekade inte de flesta, utan de bara utsatte hela tiden. Ju mer de skrek, desto mer fortsatte de. Mm. Det är väldigt märkligt om man ska se ut moralperspektiv. Ja, fast det är inte det. För att om man tänker så här, att moral handlar ju om att följa en sed, alltså en tradition. Och på så sätt som vi formar mänskligt beteende, så är det ju beroende av vår grupp. För att vi är en social varelse och vi vill alltid ha bekräftelse från gruppen. Så det betyder att våra normer också uppkommer när andra människor bekräftar oss då. Om vi ska göra någon illa eller inte. Och i det här fallet så har det ju handlat om att man får en bekräftelse. Såhär, vad bra, vad duktig där, och så, okej. Och så fortsätter man. Och det är också det jag tycker man måste vara så medveten om, för att det här öppnar ju också upp till alla möjligheter. Vi kan ju faktiskt skapa vilka normer som helst, och sen så kan vi lägga en värdering i det och säga såhär, men de här är bra och de här är dåliga. Jag hör att innan vi slutar, du får kommentera det där, för det sätts ju det ur spel, tänker jag. Alltså, det jag tror att de där försöken visar, det är att vem som helst av oss kan göra nästan vilka ohyggligheter som helst. Om någon tar på sig en vit rock och säger jag tar ansvaret och går vidare med försöket och så. Mm. Och därför tror jag att man ska inte ha för stora förhoppningar om att skapa en god och moralisk människa som ska kunna handla rätt, utan vi måste göra samhället sånt att vi duger med våra svagheter, och att du och jag kan samarbeta om jaktbytet, så att säga. Just att det är naturligt för oss att göra det. Ja. Det finns ingen sån där lösning som innebär att vi måste reformera oss själva först. Ja, jag får föra den här frågan vidare till politikerna faktiskt. För nu är det snart val, och det kommer ju handla väldigt mycket om det här. Vad är det för samhälle vi ska ha? Hörrni, vilken spännande diskussion. Du får fortsätta en annan gång tillsammans.